Uppgift 11. Ge exempel på två faktorer som gör produkten 10 upphöjt till 10. Så en faktor kan vara 10 upphöjt till 5. Multiplicera med 10 upphöjt till 5. Det kan vara 10 upphöjt till 7. Multiplicera med 10 upphöjt till 3. Och med mera. Så länge de 2 plus 8 är 10 så räcker det. Det kan vara. Eller det kan ni göra så här. 5 multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Multiplicerar med 10 upphöjt till 8. Så har vi 25 multiplicerar med 4. Multiplicerar med 10. Upphöjt till, nu är det 3. Två faktorer ska det vara, den är fel. Det ska vara två faktorer. Vad vi kan göra? Kan vi göra? Ja, jag tror direkt den här är fel också. Det finns mer, säkert. 10 upphöjt till 6 och 10 upphöjt till 4 till exempel. Ännu mer. Finns det mer? 10 upphöjt till 1, multiplicerar 10 upphöjt till 9 till exempel. Ännu mer. Så det finns mer. Men inte 3. De vill inte att vi ska ha 3. Om det är 3 så är det den där exempel som jag har använt här. Men det var fel som sagt i den här sammanhanget. Det här sammanhanget.